Det är söndag på kontoret. Det är inte käft här. Klockan är 12.40 och Peter och jag skulle ses här klockan 12. Så vad gör man när man väntar på Peter? Jo, man fixar i ordning studion för att spela in de sista små avsnitten av julkalendern. Jag ska säga. Lite julgran och en litet julpaket där uppe som lyser. Fint och trevligt. Så att Peter bara kan glida in och ställa sig och spela in. Magiskt. Vi ska gå ner och kolla om han kommer. Kör man Volvo så måste man ha gubbkeps. Det är sen gammal. Så är det klockan 11 va? Hur går det med rockstjärnan? Rockstjärnan livet här. Åh! Jag tror inte ens det finns här. Jo, det är atmosfär någonstans. Det måste vara någonting där uppe. Kom nu, Thor. Kommer. Kom nu, Thor. Kommer. Det är så svårt med bra folk nu för tiden. Bara på timbasen från någon stackars student någonstans. Liksom. Det är ju, allting sånt är ju lösningslöst. Nu ser jag min kollega sitter och tittar väldigt...